allihopa, välkommen tillbaka till min kanal. Jag hoppas alla mår bra, jag mår bra, tack. Och idag har jag en rolig video tillsammans med mina tjejer. Ni får representera själva, vi börjar här. Hej, jag heter Nameless. Jag kan inte! Hej, mitt namn är Kamar. Jag heter Romakin. Ja, och den video vi har för er idag kommer vara en jätterolig video. Och den heter, egentligen så heter den I would rather. Men på svenska är det pest eller kolera. Vi har några frågor som vi har skrivit här. Och det är där vi ska läsa upp. Och vi sitter och äter samtidigt, så det här blir nice, hörni. Stoppa in en hundvalp i frysen. Eller lätt kattunge på grillen. Hundvalp! Hundvalp! Nej, jag hatar hundar. Nej, det var jätteelakt. Okej, hund i frysen. Alltså tänk dig en kissekatt brinner. Jo, jag hade gjort katten också. Aldrig, det var jättehemskt. Jag hatar hundar. Alltså, Det spelar ingen roll för det kommer bli. Kolla, bygg. Aha, hellre hund fryser ihjäl än att katten Men brinner. hon dör ju direkt. Vem? Men hallå, Nej. nej, det är smärtsamt död, det är långsamt död också. Hunden tänkte skulle ska bara. Sen och koka faktiskt bränsle. För det är inga delar som är sitter. Jag skiter i, jag hade kastat, jag hade blundat. Men du ser ju. Men jag skiter i. Driver du med mig? Nej. Alltså vet ni vad, jag passade en fråga för bägge två har liv. Nej. Okej, det är som att jag säger det här. Skiter du Okej, undan? förlåt, okej. Jag älskar bägge djur. Inte Waharan kode. Nyanyukta kokosia. Jag med. Nej, egen kokosia, kolla. Vad heter jag? Woofies. Jag börjar med boss. Jag skulle knivöga hunden den här tiden så får jag till lås. Jag lägger på torna här. Vad är det? Alltid glömma bort dina lösenord och pinkoder. Eller alltid glömma bort vad dina vänner heter i förnamn. Pinkoder, hallå. Mina vänner. Jag med. Alltså är du kom? Jag med. Det är okej. Jag säger hallå. Ska se när jag Tänk dig, du kan inte komma in på din telefon. Du kan inte komma in på Nej, din nej, dator. glömmer förnamn för jag hade använt smeknamn. Är det Nej, förnamn jag eller med. efternamn? Förnamn. hellre mobil för jag skulle inte ha lösenord helt och Det är inte bara hållet. mobil. Här. Snapchat, Instagram, överallt. Om man har problem med minnesförlust då kan man väl fixa så att man kommer in utan lösenord. Men att glömma någon vän Ja, sen när man väl baxar jobbigt. din lur så kan man göra så kan man komma in. Ja, det är ingen fara. Nej, jag hade- Nej, jag skulle hellre Nej, jag ta hade glömma bort dina vänner. Nej, jag hade Deras, vänner. kolla, efternamn det är en annan grej, men glömmer du deras förnamn, det är taskigt. Ja, men Älskling! Vet du vad hon gör? Mina alla, vänner. alla grabbar hon pratar med, hon vet inte vad de heter älskling 1, älskling 2, jag inte tänkt alla också där och tänker. Ja, men tyvärr. Jag har inte tid att komma Men ihåg jag- era namn. Är förmågan att kunna läsa tankar eller förmågan att kunna teleportera? Vad sa du? Vad i Förmågan att kunna läsa andras tankar. Vänta, okej, vänta. Du sa att förmågan att kunna läsa andra människors tankar eller att kunna teleportera dig, vilket innebär att du åker fram till framtiden. Eller bak tiden. Mammas tankar. Nej. Jo, ifall jag frågar min morsa om jag vet inte, nej jag ska, jag vet inte. Hålla inte så. Kolla, är det sant? Vad skulle du vilja hända? Vad skulle du Om jag vilja gillar en grabb och grabben inte gillar mig tillbaka, så ska jag skämma ut mig. Jag hade bara... Nej, Walla, jag håller inte med där. Nej. Tyvärr, jag skulle... Teacher! In the back time. Ja, Walla, hellre det. Mycket bättre. Ska jag säga varför? Att läsa folks tankar, man får stress av det där alltså. Jag tänker veta vad folk tycker och tänker. Exakt. Ja, men jag vill mig jag hade där. insett mina fake friends, jag hade insett allting på Gud. Ja, jag Ja, lovar, men det är fortfarande jag lovar stressigt. även om hon kunde läsa tankar, hon hade aldrig kunnat inse vilka fejka människor hon har runt omkring sig. Wow! Och dubbelt så långa tänder, inte har några tänder alls. Det är inga tänder alls. Jag vill ha dubbelt så långa tänder, jag ska ju bara Kan ni tänder, Janni? Så ut. Nej, jag skulle faktiskt ha dubbelt långa tänder. Du då? Hellre Jag där har så att inte det stora sticker hud. ut som en... Nej, utan tänder. Tänk du kan inte äta mat. ja, men jag har jobbigt. låtsas tänder. Men hallå, ska du få loss tänder Ja, när du men föds eller vad? Ja, hur fan ska jag stänga min mun? Så jag går så här. Nej, jag tar dubbelt. Jag med, håller med dig Walla. Såg ut dem. Tjong. Okej, låta någon kräkas i din mun
eller gå med kräk i byxfickorna under hela veckan. Nej, gå med kräks i byxfickorna. Ja, hellre. Jag hade inte träffat människor. Ja, men det är inte så du rör dem heller. Tänk om du har ett möte som du måste gå på. Nej, jag hade avbokat. Det här är en intressant fråga. Det står veta när du ska dö eller veta hur du ska dö. Hur? Och då jag ska tänka efter hur jag ska rädda Jag tror man säger yani, om 40 år du ska dö. Wallah, jag skulle gjort allt möjligt. Inte yani inte. Ja, men det är stressande ändå. Yani, jag Hur skulle... istället? Nej, jag hade velat... Hur? Yani, du kommer ändå dö förr eller Nej, senare. men hur? Då jag kan rädda mig själv. Ja, Tänk om man säger, du kommer dö i sömnen. Skulle du aldrig sova? Koranki jag qissa och diarré. Det är så det ska vara. Jag håller med Nej, dig. حقي صوت diarré. Om jag inte kan rädda mig själv, koranki jag glömmer. Men vet du Ja, vad? men Kid, du kan inte rädda dig själv även om man säger till dig du kommer dö. Koranki! Nej, Nej, om man nej, säger... jag kommer där. Jag är onokhane. Men vet ni vad? Sas vad du? För då, om jag vet hur jag dör, då kommer inte jag leva mitt liv för fullt faktiskt. Jag kommer vara väldigt paranoid av att tänk om jag blir påkörd, tänk om jag drunknar, jag kommer vara rädd. Ja, men om du en vecka kvar ska du sitta och vara hemma och vara Då skitträck vet jag åtminstone. Nej. Visst, det är stressande att hålla. Nej, vet ni vad? Nej, det andra är inte Får jag läskigt. förklara mig då? Då vet jag åtminstone att okej, jag har 3 år på mig, vad behöver jag göra? Och jag pratar inte så där dunja, nu pratar jag med Akil. Men i alla fall, vi ska inte glömma Gud, för man ska ju frukta döden oavsett vad, för den kan komma när som helst, du ska vara beredd och frukta Gud oavsett. Men hade jag vetat, då hade jag hade gjort tauba, jag hade gjort mitt bästa, gått till hajj, alltså förstår du? Det är så det ska låta, men tänk om Nej, jag du... vet hur. Tänk om du får ta reda på att du kommer dö genom att dricka vatten eller drunkna. Nej, om man säger till dig du kommer dö i sömnen. Vad Nej, ska nej, du göra? drunkna. Du kommer dö. Yani hur du ska dö eller när du ska dö. Du kommer dö i ändå slutändan, förstår du? Sitta i fängelse i 1 år eller ligga i koma under 3 år. Komma i 3 år. Fängelse i 1 år. Komma i 3 år. Koma i 3 år. Du vet inte om du kommer vakna. Men du kommer väl... Men Du ska bara ligga och chilla och så 3 år du kommer vakna. eller hur? Jag Men fängelse i Sverige, vet du hur? Ja, och sen är det Chill risken där. du står... Ashi, de ska in. Det är den månaden. Ja, nej, Komma. aldrig. Äta upp dina naglar efter att du har klippt dem. Eller äta upp dina hårstrån efter att du har rakat dig. Hårstrån, inte man. Oh my god, Tina! Hårstrån, Nej. naglar, det kommer fastna i halsen, mannen. Hårstrån hade gått Hårstrån då, Jag skiter i man, jag hade blandat det med typ maraschen. Nej men vadå, yani... Naglar! Det kommer fastna. Nej, jag tror Men inte. vad hade ni valt då? naglar. Nej, jag skulle ta hår. Nej, jag kan inte hår. Nej, Det är tjockäckligt hår. Naglar. Alltså, det vi har bästa ändå är- ätit naglar nu, vad små. Alltså, what the fuck? Okej, bo hemma hos dina föräldrar för resten av ditt liv. Eller endast få tvätta ditt underliv en gång varannan vecka. Hos Så min mamma och pappa. 100% يسعدها. ده انا حرب skulle خلينا نموت. انا قلت han håller på den här shit. Okej, i alla fall. Ta ett dopp i ett badkar fyllt med naglar. Eller ta ett dopp i ett badkar fyllt med blod. Va? Vad sa du? Att ni Naglar badar. i blod eller? Ja, ni badar antingen i Naglar. blod eller i naglar. Blod. Jo! Naglar? Vadå? Ditt egna Tänk blod. du drunknar i blodet. Jo! 100%. Nej, naglar. Doppar och dopp. Alltså vad det här gläder Ja, Ja, men men ditt är ert blod. Det är kossa. Jag skiter för Det spelar ändå ingen roll vems blod det är. Nej, Naglar, du ska vara chilling och inget Man, tycker allt kommer liv. Ja! Nej. Hela Nej, blod. Aldrig blod. Nej, jag hade nog valt blod. Jag med. Det är tjockt och klibbigt, men jag hade valt blod. Jag med. Om inte demensblod. Okej. Okej, det står så här. Inga tänder eller inget hår. Inget hår, jag kan använda blont. Nej, inget så. Som att man ser ditt hår nu. Eller hur? Har hår. Jag har på mig så. Säg. Okej, by the way, for Nej, the people vänta. out Jag svarade there. Vi aldrig på har det. faktiskt hår underneath all of this. Vi duschar och inte sover med dem. Så här. Och vi har lite kvar inomhus. Period. Skulle du vilja borsta tänderna med kaviar? Nej, kan det man har i korven. Det här som man, nej inte korv. Nej, vad har Korv, nej kaviar och har Jo, kaviar, jag minns det när vi åt det när vi gick i skolan. Ja. Det är fiskägg. Kaviar. Tandkräm, 100%. Vet du hur äcklig den är eller? Kaviar må. Det är de vidrigaste jag någonsin 500 smakat på. miljarder procent. Nej. Alltså du är jättekonstig. Vet du hur äcklig det är? Somali manaktan, vi tar tillbaka våra somaliska kort därifrån. Han försöker att Nameless. Yes, you're nameless, you're countryless. Han har käkat
du ska vara otrogen utan någon annan är medveten om det. Eller att folk tror att du är otrogen men du har aldrig varit där. Jag tror otrogen. Nej walla, låt Jag tror otrogen mannen. Nej walla. Tell them! Tell them. Hon har aldrig varit otrogen, by the way. Hon är bara 14 år. 15-åring. Jag är inte 14, jag är 15. Jag har nog hellre varit vetat att folk tror att jag är otrogen så får låta dem tro vad de tror. Exakt. Så här. Dö idag och bli ihågkommen som en bra människa. Eller att du dör med ett år men folk tror att du var... Nej! Att du dör med ett år men du var en mördare. 1 år. Nej. Jag bryr mig inte vad folk tycker om mig men jag är död. Men Nilén brydde du dig när folk tänkte att du ville vara otrogen eller? Jag bryr mig inte, jag är död. Folk vet inte, alltså jag bryr mig Det inte, kommer jag inte sover påverka dig. Yani att folk tror att du var mördare. Hellre att de tror vad Eller hej. hur? Heller att du var en mördare. Nej, inte tro att du var en mördare. Ja, det är bara Att man kommer ihåg det som oh my god. När man tänker på ditt namn, Khamar. Alla idag blir påkommen. Jo heller där yani. Tänk dig min familj kommer bli påverkad av det där. Man säger Khamarti och då ska du säga. Khamarti och Ego Finjerka Glin. Har du det här? Jag ska bara nej, jag vill gå här. Glimeras. Jag vill rätta för det. Vad man det med lite bry. Ha 6 månaders fängelsestraff framför dig. Eller ha ett 5-årigt fängelsestraff bakom dig. 6 månader. Jag har hellre 6 månader. Ja, jag med. Ja, 5 år. Vem skulle vilja sitta inne i 5 år? Nej men du har redan gjort det. Ja men Det fortfarande. spelar ingen roll, det kommer ligga i min förflutna mål. Ja exakt. Vad säger Och du? du har gjort värre brott. Ja, här var vi överens alltså. Okej.